Hej och välkomna till en ny video. I den här videon så kommer vi att kolla på mina husplantor, alltså en plant tour. Och jag vill tacka så mycket för 200 prenumeranter. Och det betyder jättemycket för mig. Så idag så kollar vi på plantor. Första vi har i mitt hörn är en Kentia palm och den här är jättefin. Den andra vi har är hjärtan på tråd och den slingrar sig ner i mitt fönster. Jag har även en liten bebis. Sen har vi min pothos, eller jag vet inte hur det talas, men den är jättevacker. Och vi har min avokadoplanta. Jag har en video, det är bara att kolla på den om ni vill ha en sån här. Jättelätt att göra. Sen har vi min sån här CC plant, eller nu kallar den. På min hylla i mitt rum så har jag en fikus och den här behövde jag bara köpa. Den var så fin och den behöver ganska mycket vatten däremot. Här har jag min elefantblomma och jag roterar för att den ska bli jämn och fin. Och den har även fått små bebisar som är väldigt roligt. Samma hylla har jag även en vårel som jag fick av min kompis. Och såklart min monstera. Jag har en video när jag omplanterar den men jag kan säga att det behövs igen. Och samma sak med den här, roterar den. En av mina favoriter är denna Philodendron Brasil och den fick jag faktiskt ett blad av min kompis. Bredvid den till vänster har vi en snake plant eller svärmorstunga. Här har vi en liten palm och den behöver ju såklart vatten. Sen har vi ett paradisträd som kommer från ett stort. Vi har min blåa fina hortensia. En pengablomma. Sen har jag en typ av succulent som kallas pinlilja. På fönsterkarmen finns en liten palm och på fönsterkarmen i vardagsrummet har vi en ananas och en orkidé. Jag gjorde en video förut på min flasklilja och här har vi hur den har blivit riktigt stor. Av min stora citronfikus har jag tagit en liten stickling. Och här har vi en blomma som jag verkligen inte vet vad den heter, ni får gärna kommentera det. Här har vi min spindelblomma som jag kallar den som får massa små bebisar. Jag har även en ananasblomma och sen har jag en liten kaktus. Här har vi min citronfikus som är väldigt ståtlig och fin i fönstret. Och den här blomman vet jag faktiskt inte vilken den är. Jag har glömt bort namnet på den men den är väldigt fin. Sen har vi en murgröna. Ett limeträd jag fick av min kompis. Och till sist har vi ju såklart en aloe vera blomma. Vem har inte en aloe vera hemma? Tack så mycket för att ni tittar på den här videon. Tack för 200 prenumeranter. Gilla och prenumerera.